Ska vi ta det nästa nu då? För A behöver vi multiplicera alla termer med MGN. Alltså minsta gemensamma nämnaren. Så har vi 2i då. Så för den här termen så har vi 2i. Multiplicerar med 6i. 6 plus i genom i då. Kanske det blev för mycket där. Sex plus i. Och sen subtraherar med 2i multiplicerar med i genom 2 är lika med 2i multiplicerar med 3. Så i ska försvinna. Så har vi 2 multiplicerar med, eller blir 1 om man säger så. Kanske jag måste sluta säga det. Den ska försvinna. Det blir 1. Och här 2 blir 1. Så har vi i upphöjt till 2. Sen har vi 6i. Om vi multiplicerar in. Där har vi 12. Där har vi 2i. Så drar vi i upphöjt till 2 är lika med 6i. Sen subtraherar vi med 6i. 6i. Så den här är 0. Så har vi 12. Subtraherar med, vad blir det? 4i. Subtraherar med i upphöjt till 2 är lika med 0. Multiplicerar vi båda led med negativ 1. Så har vi i upphöjt till 2. Addera med 4i. Subtraherar med 12 är lika med 0. Bygger formell så har vi i är lika med negativ 4 genom 2. Så pi är 4 plus minus roten ur 4 genom 2. Upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 12. Så har vi negativ 2 plus minus roten ur 2 upphöjt till 2 är 4 plus 12. Så har vi negativ 2 plus minus roten ur 16 är 4. Det är i. Så i sub 1 är lika med negativ 2 minus 4 som ger oss negativ 6. I sub 2 är lika med negativ 2 plus 4 som ger oss 2. För b så vi kan göra så här är att vi tar direkt roten ur av den här. Och 2 upphöjt till 4 kan man skriva 2 upphöjt till 2 multiplicerar med 2 upphöjt till 2. Okej. Så har jag, de tar varandra, så har jag x plus 4 är lika med, det blir bara 2 upphöjt till 2 där. Eller 2 gånger 2 om ni vill. Hur ska jag förklara mer om den här då? Ni kan räkna naturligtvis 2 upphöjt till 4, det är ju 16. Så roten ur av 16 är ju 4. Kanske det är bättre att vi skriver den nu då, direkt. 4. Så. Eller positiv negativ, förlåt. Positiv negativ 4. Så vårt x nu då. Om vi subtraherar båda led med 4. Med 4. Så har vi x är lika med negativ 4 plus minus 4. Så har vi x sub 1 är lika med negativ 4 minus 4. Har vi negativ 8. Så x sub 2 är lika med negativ 4 plus 4 är lika med 0.